Missa inte Star Wars Unga Jedi på äventyr på Disney Junior. Men nu är det dags för ännu ett magiskt ögonblick. Kai och hans Jedi-mästare letar efter en rymdskeppstjuv. Stopp ett tag! Backa! Men när han försöker stoppa henne gör en olycka att skeppet kraschar i en grotta. Kommer de få hjälp? Au! Mr. Lucia! Oh. Ah, du har stukat foten rejält. Ah, ah. Vi måste kalla på hjälp. Ah, det går inte. Kom-systemet är sönder. Ah, min kom-länk funkar inte heller. Jag tror jag vet varför. När vi kraschar gled vi in i den här grottan. Signalerna når inte ut. Men om grottan är problemet, behöver vi väl bara gå ut? En salat. Oh, så enkelt blir det inte, grabben. Vi har visst kraschat där den bor och den blev inte jätteglad direkt. Vi är fast och det är mitt fel. Jag ville bara hjälpa till. Det var en olyckshändelse. Nu måste vi ta oss förbi salaten på något sätt. Det fixar jag. Jag satt oss i den här knipan och... Kai, du får inte gå själv. Ah! Men jag kan inte gå. Kanske du och Ace kan samarbeta? Med henne? Men hon är tjuv! Mästertjuv om jag får be, lillen. Men säg jag rätt, grabben. Vi måste samarbeta om vi ska ta oss förbi den och hämta hjälp. Kai, minns du vad jag pratade med dig om förut? Minns du att vara en Jedi handlar om mer än att fäktas? Ja, Mäster Sia. Jag vet, men... Kai, jag var precis som du när jag var liten. När jag tränades här som Padawan träffade jag Ace, men vi var inte vänner. Hon var tjuv. Jag ville stoppa henne för jag tyckte att Ace var... Ja, du vet, en elak person. Men är hon inte det? Kai, även om någon har gjort elaka saker förut kan de ändå välja att göra rätt. Det är så en Jedi tänker. Och det är så jag tänker. Jag vet att det är svårt att förstå, Kai, men... Tro mig, följ med Ace. Jag klarar mig här. Jag ska inte svika dig. Okej, grabben. Du distraherar den medan jag smyger ut ur grottan och kallar på hjälp. Men hur vet jag att du inte bara sticker och lämnar oss här? Kan inte du distrahera den? Va? Litar du inte på mig? Det är väl rätt smart. Okej, jag distraherar den. Va? Fast det två? Det var den planen, grabben. Vi måste ut bägge två. Back undan! Jaha! Du gillar inte grejer som lyser, va? Jag sa du vill ha lyspinnen! Oj! Och det ville visst du med! Fortsätt så, grabben! Va? Ace! Var ska du någonstans? Stack hon! Ace! Du lämnade oss inte! Grabben tar efter dig, Sia. Han kommer nog att bli schysst. Det tror jag också, Ace. Men frågan är väl ändå, blir du det? Pff, skulle inte tro det. Men det var verkligen fint att träffa dig igen, Sia. Vi ses säkert. Alla förtjänar en andra chans. Ibland krävs det bara lite ansträngning för att göra det rätta. Jag tror att folk kan ändra sig och välja att göra gott. Prenumerera för att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.